Säg att det ska vara hard. Let us see. The search to root out the taken on Venus has led us to some dark places. None are darker than the heart of the Vex. If my information is correct, the blight now curls around the heart of their citadel. This must not stand. Ja. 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 The assault on the House of Wolves gave us detailed information about the Citadel spire. Oj. By all indications, the heart of the light is there, at the top of the tower. No, no, no. Good luck, guardians. May your darkness lead you to the light. Oj, man hörde lite. Det är så många gånger när man har den här jävla armen. Nej. Fattar du när du... Jag är dålig med public events, måste jag säga. Ja. Sitt taken med en gång. What the fuck? Jag tror det är i vårt mission nu. Tree. Sort of. Sort of. Jag tror jag hoppar på ditt huvud. Ja. Nästan en full super av dina ord. Droppar massor. Remember Skolas? Crazy Kel, Angry Fallen? Can we go back to that? I prefer them to be taken any day. Ja, det var här vi fångade Skolas igår. Eller var det igår? Känns som vi hunnit så himla mycket. Ja, inte på. What? Mm-hmm. Oh, what?
pretty. We're trying to knock us off that platform. He was trying to knock us off that platform. Han är så lättkränkt, spöken. Jävla jobbig alltså. Defender badbollen. Va? Jag hade inte tagit skada. Nej, jag ville bara köra. Ja. Oh shit! Jävla hon! Yeah. Ja. Bubbubb! Vill ni bubbla? Kom, du tog in ut så du får tillbaka skölden.
Strong enough to stand against the terrors of the night. Yeah.